Jag var bara skulle natta dem. Du. Jag skulle. Du har läppstift på dig. Jag vill göra mig lite fin. Du vet ingenting om mitt liv längre. Att stå inför dem allihopa och säga att jag ska flytta in här till ditt krisboende. Jag krisar ju inte! Nej, då får jag be så mycket om ursäkt. Du har alltid varit så här. Han byggde ett lusthus åt mig. Kramade ur det sista ur ångesten, tror jag. Han byggde ett lusthus. När vi flyttade in hit så sa jag det. Någonting som jag verkligen skulle vilja ha, det är ett lusthus där man kan sitta på sommaren och fika och dricka kaffe ur sådana här tunt porslin. Det har jag alltid velat göra. Vi hade bara sådana här tjocka porslinsmuggar hemma. Varför är du här? Varför är du här? Varför är du här? Så jag är jätteglad att du äntligen har hittat rätt. Att det är stabilt. Att du är lycklig. Att livet leker. Att kärleken blomstrar. Att dina barn lyckas. Det är jättehärligt. Tänk om det hade varit sant. Åh, vad jag hade varit glad för din skull då, Yvonne. Då hade den här festen varit för dig. Jag skulle plocka fram bär. Det är liksom det, någonting som ligger där och... Det ska vi inte prata med varandra. Det är liksom, det är något surt. Jag förstår inte riktigt vad det är. Och jag stod och skrubbade kylen igår. Det var... Är det du som inte slänger mjölken? För jag känner det. Var en mjölkstap i en vecka, då slänger man den. Man gör inte pannkakor på gammal mjölk. Det är äckligt. Jag har gått hela jävla huset. Och sen så är det damm precis överallt. Hur ska vi kunna ha en folk? Och kanske bjuda in någon. Och kanske ta emot människor som behöver stöd. Antingen flyttar du ut eller så flyttar jag ut. Eller så börjar vi prata med den andra. Lasse. Om att finna frälsning.